Tjenare, det var Svärd här. En liten uppmaning vill jag ge er, eller en ganska stor. Prenumerera på oss, för att saken är den att vi behöver 1000 prenumeranter. Just nu är vi på 283 prenumeranter, snart 300. Och vi behöver också även, vad heter det, Swish-donationer, och det är vi evigt tacksamma över. Så har du lust, tid och ork att prenumerera på oss, så gör gärna det. Dela vår YouTube-kanal. För kommer vi upp i 1000 prenumeranter så kommer vi kunna köra live på YouTube. Just nu går inte det, för att YouTube har påbörjat en jävla skitsak. Att man måste vara 1000 prenumeranter för att kunna köra live via mobilenhet. Och det sätter käppar i jävla helvete för mig och min kanal. Och jag hoppas ni har överseende och försöker prenumerera. Jag är väldigt tacksam, och tack så mycket för din donation.